Ja, men det är ju inte liksom, vad ska man jämföra med andra skolor man har gått innan, så är det ju ganska bra faktiskt. Det, så är det ju. Men... Tycker du då? Ja, jag tycker det är bättre än vad jag haft innan. Det tycker jag. Det tycker inte jag. Men ja, men det är väl skolmat. Det är inte så mycket mer att säga om att det är skolmat. Det har gått några dagar i veckan, men det, oftast så blir det inte så bra.